Okay. Don't I care? Sobre la guerra. Sobre mi casa. Oye, estos cancelados son ya. Oye, ¿qué? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Y by the way, este Smurf de esta amiga es un mock Smurf. Pero es un Smurf de esta. Pero es un Smurf de esta. Me mete mal, ¿no? Está bien hecho. Tengo que ir al background music y no está bien. Hashtag speed up, ¿es de nuevo? Veo los Smurfs. Det första gången jag redan filmen och jag gör på PC. Jag redan med att lyden är lite dålig för jag brukar inte ha headset. Det är bara mitten på PC:n. Men som ni ser så är jag fullt noob. Null skins. Jag har bara ordnat lite på settings här. Så... Klart, nu ska jag gå upp hit. Okej, jag kan visa att jag har fyra. Burst break. Null, ingen, liksom. Jag har inte två kills allerede. Jag tror att det här. Ask för den. Det var först när jag kom så att jag kunde en del person. Att det hjälpte att vara mulig. Oh, I'm not. I'm so trash. Kom igjen, kan den genjin der bare slutte? Genjin dette er helt ekkert. Hvor kommer den der? Wow, fyr. Je ne vais plus cacher. Ok, damn! Sikt på Smurfs. Ser ikke at Gendry med Smurf for den er for sent. Level 100 og... Nei, for krimene. Jeg synes ikke det er for mye. Yeah. Jag switchar, jag switchar. Till MVB. Hoppar det är mulig att se på det här då. Jag har inte läget på den här. Det är för mig så länge. Jag har lite, men...
kanske. Jag tror det är en stormare. I will not be defeated so easily. Deserve to die for some mayhem. Hold on, it's a trick. 60 seconds. Many. Jag hittar inte rummet för det där. You really stepped in it, mate. Jag köper en. 30 seconds. Dive in. It don't take much time. Push forward. The objective is mine. Quick, come on. Damn. Okay, and I have no way of moving. Attack! I am taking the objective. Time. Men folkens, det var det, så ser vi senere.